Vill du köpa riktigt billiga, snabba och säkra FIFA 15 Ultimate Team Coins? Gå in på fifacoinstank.com. Jag lämnar en länk i beskrivningen. Och glöm inte att använda rabattkoden Ludde så får du 5% på dina coins. Innan vidare in till den här videon vill jag bara säga att Kevin Ogur är bäst. Tja sammans, Fifflo där och välkommen till en helt ny serie här på kanalen. Den heter Fatal. Det är jag och 7 andra YouTubers som kommer att ha en serie tillsammans. Och den kommer gå ut på att den här spelaren kommer är min Fatal-spelare. Man börjar med ett silverlag. För det är 2 matcher per episod. Och när jag har spelat 2 matcher så kommer ni få 2 alternativ med 2 spelare i varje alternativ. Så kommer ni få kommentera där nere. Eller jag skriver en kommentar så får ni likea kommentaren. Den av de kommentarerna som får mest likes, det är de 2 spelarna jag kommer sätta in till nästa episod. Och reglerna då. För varje mål jag gör med Sanchez får jag 40k. Och för varje mål jag gör med vilken spelare som helst får jag 30k. Jag får 30k minus för insläppt mål. Jag får 30k för rage quit. Jag får 30k för vinst på straffar. Jag får minus 30k om jag får förlust på straffar. Och man måste möta lag med bara 100 kemi. Jag vet inte riktigt varför det är så, men tydligen så måste man det. Så jag får bara möta någon, eller möta lag som har 100 kemi. Men i alla fall, här har ni mitt lag. Vi får hoppas på att Sanchez kan producera lite grann. Jag har inte spelat en enda match med han som ni ser, så jag har ingen aning om han är bra eller inte. Men jag tycker han ser ganska okej ut. Men som sagt, 2 matcher per episod och vidare in i det första nu. Så där, får se. 100 kemi som sagt, 74 betyg och han har ett silver Premier League-lag. Ingen aning om det är bra eller inte, men han har ju det där i formen. Och det där i formen, jag kollade faktiskt på han för någon dag sedan han gick för typ 500k. Så tror han har Valencia som striker, Dyer höger forward. Van Arnold tror han heter som vänsterback. Sen, jag vet inte riktigt vad de andra heter. Kommer en fin spelat på Majuka. Kom igen nu Majuka, tryck dit den. Jadå, det har vi 1-0. Det är 30k extra i banken. Så just nu får vi uppgradera 2 spelare värda 30k totalt. Och jävla, han sparkar till sig. Och vilken målgest. Ja men fy fan skönt. 1-0. Alexis, Sanchez. Nej, Sanchez i stolpen, fan. Och Majuka. Oj, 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 Majuka trycker dit den igen och det är stolpen och det är 2-0. 60k, Majuka, jag skulle kört Fatal med han. Synd bara att han är silverspelare för det går inte då, men jävlar, den där killen är riktigt bra som forward. Fy fan vad skönt. 2-0. Oj, nu är det farligt. Och bra räddning, målvakt. Och så, åh, fan. Nu är vi nere på 30k igen, helvete. Och så får man inte ens se. Får inte se det där jävla AIDS-målet, helvete. Jag glömde säga det förresten. Efter 5:e episoden, då kommer jag lottas. Jag har lottats mot, vem fan var det? Trust FIFA. Han kommer jag möta i den 6:e episoden blir det. Så kör vi liksom slutspel så när man har fått ihop ett fullt guldlag. Så ni vet det. Och nu kan jag köra hattrick med Majuka. Han gör hattrick med Majuka. Så nu är vi tillbaka till 60k igen. Men i alla fall som sagt. Jo, jag kommer möta Trust FIFA. Och alla vi 8 spelare som är med i den här serien lägger 100k var. Så vinnaren får 800k när den här serien är över. Jag vet inte hur många episoder det blir. Kanske blir 10. Men som sagt, den 6:e episoden. Då börjar vi möta varandra liksom. Och då, när man har ett fullt guldlag. Så ni vet. Och då var halvlek. Jag leder med 3-0. Hattrick av Majuka. Sanchez har inte gjort ett enda skit faktiskt. Så det var ju lite synd, men statsen som ni ser har jag bättre stats, så jag får se till att vinna den här matchen. Kom igen nu Sanchez. Alexis. Sanchez tar sig förbi. Alexis, nu då Sanchez. Nej. Nej, nu är det Dyer, och han gör mål. Och det är fint spelat. Oh, det är nästan mål. Nicken av Ginger. Åh, Ginger nickar in den. Vad heter han? Jag har ingen aning. Han är Ginger tror jag. Halvt. Lite grann. Så det är ytterligare 30k. Jag vet inte riktigt vad vi ligger på nu. Det är synd. Sanchez har inte gjort ett enda mål. Ja, vi ligger på 60k. Så vi har släppt in 2 mål också. Så just nu ligger vi på 60k. Lite synd att Sanchez inte har gjort någonting än. Men det kommer väl senare. Kom igen nu Sanchez. Alexis. Snälla, du skulle sitta så fint med ett mål nu i slutet.
Och det gör det också, men det är fortfarande inte Sanchez. Alltså, det är bra med mål. Det är bra med mål. Vi får mera, vad heter det, än mera coins och uppgradera bättre spelare. Men Sanchez, han har ju inte gjort ett enda skit. Kolla, det är aldrig han som gör någonting. Det är synd. Ja, vi vinner första matchen. Sanchez gjorde inte någonting tyvärr, men vi fick i alla fall 90k. Så att vi, det finns inte någon mening för mig här att stå och prata, så att vi drar in till nästa match direkt. Så där, 73 betyg, 100 kemi, och han har ett jävligt sweaty lag. Sjukt sweaty. Med Musa, Dumbi och Emenike. Jag vet inte riktigt hur mycket mer sweaty det kan bli, men de andra spelarna är inte så jättebra faktiskt, så att vi får se vad jag kan göra. Hoppas Sanchez kan göra lite mål nu. Alexis! Straffdomaren! Ja, jag tänkte väl. Äntligen. Nu kan Alexis trycka dit den så jag får 40k på direkten. Kom igen nu, Sanchez. Missa inte för fan. Du var tillräckligt dålig första matchen. Ja då, Sanchez trycker dit den. 40k rätt in i banken. Nej, inte in i banken, utan till några spel som jag ska köpa. Alexis! Sanchez trycker dit den ännu en gång. Åh, vad skönt att han får göra lite mål den här matchen. 80k nu. Plus 90 innan. Så det blir ju 70. Alltså, nej, 170. 170k har jag just nu. Och Sanchez visar upp sig lite grann. Och en gång till. Alexis! Oh, det där är inte långt ifrån. Kom nu, Taylor, eller vad det heter, på Powell. Powell, skjut! Nej, stolpen! Nej! Sanchez, Alexis. Alexis, Sanchez! Och han gör mål igen. Sanchez gör mål igen. Hattrick. Åh, vad skönt att han får göra lite i den här matchen också. Jag vet inte hur mycket. Vi är uppe i nu 40 plus 40 plus 40. Det är ju 120 plus innan 90. Så just nu är vi i 210k. Fan vad nice. Och han drar en rage quit. Fy fan vad skönt. Det är 30k till. Fast jag kunde gjort mer mål, så att jag vet inte. Men nu ska vi räkna ut här lite. Så går vi till laget, så ska vi se vad jag gör. Ja, så där. Jag vet att ingen av de här spelarna som jag har att välja mellan är i närheten av 270k eller vad det nu var. De är mycket billigare, men det är bara för att jag hittar ingen spelare. Jag hittar ingen två spelare som typ är perfekt. 270k tror jag att det var jag fick ihop. Men jag kan inte spara coinsen heller som blir över, så jag kommer att förlora coins på det här, men det skiter jag i. Så det första alternativet är Danilo och Kelvin. Jag kommer skriva i kommentarerna, gilla den här kommentaren om ni vill ha dem. Så antingen de två eller Company och Courtois. Så att jag kommer skriva ner i kommentarerna vad vilken ni ska rösta på, så får ni gilla min kommentar. Den kommentaren som får mest röstningar, eller mest röster heter det, sätt in i laget till nästa episod. Men det var i alla fall första episoden av Fatal Sanchez, eller jag vet inte riktigt vad det heter. Men i alla fall hoppas verkligen att ni gillar den här videon. Klicka då like-knappen. 350 likes för en ny serie skulle vara nice. Men det var i alla fall allt, så att glöm inte att rösta. Och jag skriver reglerna i beskrivningen. Och jag skriver då även vilka andra som är med i den här serien i beskrivningen. Men det var i alla fall allt. Så vi hörs och syns i nästa video. Hej då. Bra, Robben. Robben. Oh!